Skärp dig! Jävla människa. Alltså. Lägg av! Nu får du ge dig! Hallå! Hallå, nu hjälper du honom. Jo, men det är klart, hallå. Hallå, det här funkar inte. Ursäkta! Hörru, ursäkta, din sko. Hallå, vi hjälper dig. Behöver du hjälp? Här, stå still, stå still. Jo, stå still och sätt på i skon. Annars kommer du aldrig komma hem med skon. Ska jag hjälpa dig? Om du känner dig. Vi hjälper dig jättegärna. Jag känner. Vi hjälper dig jättegärna. Vi, jo, snälla. Jo, låt oss hjälpa dig bara. Jag känner dig, men jag tål lite. Jag tål lite. Ja, du tål lite. Vad sa du? Jag tål att bli slagen. Men vi ska inte slå dig. Vi ska hjälpa dig med skorna. Kom till tunnelbanan. Okej. Är du tunnelbanan? Men alltså, förlåt, men jag måste dokumentera det här. Du klarar det själv. Frågan är om du gör det. Hallå, nu får du sluta dansa. Nej, men jag dansar. Men hallå. Jag orkar inte hålla på att gråta som småbarn. Snälla. Nej, men okej. Vi vill ju bara att du ska ha på dig skorna när du gör det. Jo. Sätt på en skon. Gör det. Sätt på en skon. Jo, du kommer inte därifrån förrän du har på dig skon. Jag har inte tid att gråta. Nej, men du måste ha på dig skorna. Hallå. Du måste ha på dig skorna. Snälla. Snälla, du måste ha på dig skorna. Eller hur? Du kan gå runt hur mycket du vill och dansa runt fram och tillbaka, men bara på dig skorna. Men bara... Jag menar så. Men det är inte mycket blod. Nej, men du måste ha på dig skorna i alla fall. Det är lite blod. För det är inte kul. Hör du knappar? Hör du någonting? Röka då. Röka han. Fan, kom igen. Hej. Nej, men jag skojar bara med. Men nu har jag ju hemma och grejer på vägen. Har du hemma? Så här och hålla på. Nej, men det är det. Vi står här som två dörrvakter. Du kommer ju inte härifrån. Jag klarar mig själv. Det blir bra. Det är bra att ha independent. Nej, jag pratar med själv. Men nu har vi... Hej då, lycka till!